4229, visa att vinkeln V är 110. Alltså den här vi ska visa. Så. Så V är lika med 110. Ska vara sudda bort den. Okej, vi börjar med den här triangeln. Den här triangeln. Så har vi x plus v plus y är lika med 180 grader. Sen vi ska titta på den stora triangeln. Så alltså den plus den plus den. Så har vi 2x är därmed 2y är lika med plus 40 förut. Plus 40 är lika med 180 grader. Så har vi 2x är därmed 2y. Om vi subtraherar båda led med 40 grader där, så blir det 140 grader. Men som vi säger, om dividerar det med 2, dividerar vi det med 2, dividerar vi med 2, så har vi x är därmed y är lika med 70 grader. Så det betyder x plus y är lika med 70 grader. Om jag skulle göra om den här ekvationen, då har vi x plus y plus v är lika med 180 grader. Så ser vi att man kan göra ordning på dem så att x och y är bredvid varandra. Den här två är exakt samma som den. Så har vi 70 grader och därmed v är lika med 180 grader. Så drar vi båda led med 70 grader. Så har vi v är lika med 110 grader. Då har vi redan visat att v är 110 grader.